mot Falun. Falun vet du vart det ligger. Vad har du för husvagn? Det är ju för mens man åker mellan Alfta och Varel så åker man genom en tätort. Som är så tät så att om du blinkar så missar du den. Det är tre kåkar. Orten heter Kammahav. Nu börjar jag min färd längs en lång